Jag tänkte faktiskt att jag skulle ta bort mig i bild i just den här filmen. Så jag ska klippa ut delar där jag finns med i en cirkel. För de vill jag inte ha kvar. Och jag kan göra detta på HKA Play. Dels ska jag klippa bort någon här 15 sekunder in. Där jag finns med i en cirkel en stund. Och sen så vill jag klippa bort slutet av filmen. Där jag också kommer fram i en cirkel. Så då går jag ner på åtgärder och klickar på Launch Editor. Här har jag då en representation av hela filmen. Och det blåa som syns här är ljudvågorna. Och för att se allting lite tydligare så kan jag zooma in. Jag kan faktiskt zooma in hela vägen. Det blir rätt så bra i det här fallet. Och så kan jag leta upp då 15 sekunder in. Då har vi det. Här någonstans. Vi ska se om det är här som det börjar. Ja, här kommer den här cirkeln. Då tittar jag och flyttar mig så att den är precis så långt ner i dalen som möjligt, men jag vill inte synas där. Så jag går backar ett litet steg. Så, och sen kan jag trycka på saxen så blir det en genomskärning i själva filmen här. Och sen så ska vi ta bort. Där syns jag och där försvinner jag och så klipper jag där. Och så kan jag då radera den här biten genom att bara trycka delete. Det som är skillnaden med HKA Play, det är att jag ska inte ta den här och dra ihop med den. Utan de här hålen som är här, de kommer att försvinna helt och gör att filmen blir kortare. Sen var det på slutet också. Här kom jag upp i en ny cirkel och det var ju 4:55 ungefär. Så att här är det då och så långt ner i dalen som möjligt. Och där kan jag också trycka på split igen och sen ta bort den här delen. Jag kan också markera med set out att filmen ska faktiskt sluta här. Så det är egentligen vilket som. Så, nu är jag färdig och då kan jag klicka på save. Och då ersätter den originalfilmen. Men när man är osäker på om det här blir bra eller ej så kan jag rekommendera att man istället trycker på Save Copy. Det gör i och för sig att du får en film på en ny länk. Men originalet kommer att bibehållas. Och där kan jag ändra namnet. Jag kan skriva ny version. Så. Sen trycker jag Create. Klipp, klipp, klipp.